Tja mina kompisar! Idag har jag en stor video. Vi ska göra en påsehaul. Här har jag hemmakväll. Jag gillar den här påsen för den är blå, den är svart och så är det här vackra färger på hemmakvällar. Och sen är den liksom lite vit handtag. Men det är något i den också som vi ska göra en video på. Och det är... Hashtag förra videon guys. Varför gör jag till sådana videor? Det är för att min stora syster ser ut som ett mongo på den andra. Så vi måste göra om den. Så jag ska visa er alla grejer som jag har. Ja, så vi kör. Så först har jag Reese's Pieces. Nu är det inte fokuserat. Reese's Pieces. Det är sånt här jordnöts... vad heter det? Pieces? Jag vet inte riktigt vad det är. Jordnötssmör tror jag. Eller vad fan heter det? Ja men det är så här choklad med jordnötsgrejer i. Alltså ja. jordnötter i. Sen har vi Sour Patches Kids. Det är så här sura typ. Jävlar, what the fuck? Chilla Stella! Jag vill inte snurra. Men skitsamma, skit! Jag blir bländad! Ja. Okej. Ja och det ska tydligen vara så här kids. Alltså, som är sura. Oj. Sura, arga barn ska det vara. I olika färger. Typ som jag. Jag bajsar på mig. Okej, sen har vi äckliga som innehåller Hotheads. Som då är skitstarka godisar. Jag vet inte riktigt. Jag såg dem på hyllan och tänkte jag hatar starka grejer. Så vi kör. Jag hade en lördrop förra gången. Men jag vet inte om det var den här, jag hoppas inte den här. Det var inte. Okej, det var inte den här, så det är en ny nerd. Sen har vi... sen andra... andra nerds än förra gången tror jag. De är så här vattenmelon antar jag. Ja, och cherry. Jag hatar ju cherry, så det får vi se hur det blir. Men ja... fy fan, vad ljus det. Ja, och sen har vi Warheads. Sura som fan. Ska den vara? Och sen har vi två drickor också. Vi har en ny aloe vera. Vad fan heter den? Crispy apple. Och sen har vi Fanta grape som inte jag har smakat än. Nice. Vi börjar med det sura. Fuck! Och till jord. Nej! Nej men alltså. Det luktar dyrt. Ska bara smaka. Vi tar en grön. Röngrön. Ja, ett, två. Men jag har en annan grej i munnen. De är sura. Jag ska smaka. Inte sura alls. Hur då? De här... vad heter de som är en sån här... tunna typ, de är starka, de är surare. De är mycket surare. De här är liksom inte så nära. Nu tycker jag vi prövar den här för det var så surt. Så kör. Jag skulle bara ja. Den här, den var sur. Men den var inte sur. Men alltså av fem får den kanske 3,5. 3,5 här. 3,5 av 5. Oops. Nästa grej. Aj! Jag tror det var de här jag tog upp. De starka, alltså jag har på mitt liv. Jag har aldrig gjort videos själv i det här huset. Hoppas de här är typ goda. Åh nej, det är typ... det är maskar. Nej men det är ju snoppar. Det är små maskar.
It was at this moment that he knew he fucked up. Jävla länge spelat ut! Malcolm, are you fucking dumb? Ja, nu kommer du aldrig få göra nya videos. Epic fail. Malcolm är dum i huvudet, så alltid livet över hela golvet som han är. Pappa! Men hur fan ska jag göra mattan? Såhär. Så den här lilla jäveln ska jag äta. Det ser ut som en penis. Ja, man ser ju inte på sådär här åt avstånd. Min lilla penis är det så. Cheers! Det smakar fan tacos. Och den där får liksom noll tycker jag. Varför? Den här läsken, jag har hällt i den i en burk för jag spillde ut allt. Får kanske 4 av 5 faktiskt, den var... Du sa att den var asäcklig förut. Vi kör nerd. Gå fram och klicka. Du måste sitta där när jag visar upp mina godisar. Okej. Så det är den här nörden. Ja, visst. Så jag ska open this shit. Yes. Wow. Oh, jag ser ju ing. Okej, okay, så nu kör vi. Okej, den där. Normalt. Den var god. Den var god. Smakar melon. Och sen nu. Smakar. Mm. Den var snygg. Den var 5 av 5. Den här var svingod. Recommend this shit. 5 får den av mig. Okej, så nu när vi ändå är inne på nerds tänker jag... Nerd rope. Varför inte liksom störa tog jag min video förra gången så jag fick inte presentera den. Så nu är det min chans att skina. Ja. Nu vi skiner. Kolla. Åh, oh, vad sexigt. Visa bara att den är lång och den har nerds. Lång och har nerds. Let's taste again. Alltså, kan du kolla så att det inte kommer på golvet, eller? Okej. Okay. 4 av 5. Den var god. Okej. Nu är det såhär, nu är det ganska sött liksom. Så nu tänker jag aloe vera. Ja, det passar skitbra. Deras nya smak. Jag tycker den här var asgod. Får jag smaka? Snälla. 4. 4 av 5 för aloe vera. Alltså jag hatar aloe vera. Men den här var faktiskt god. Så gå till närmaste butik och köp crispy aloe vera. Okej, okay, så nu går vi in på igen. Vi kör sour patches. Mom fucking kids. Så, oj, det kom ut en grön direkt. En grön liten pojke. En grön pojke. Mm. 4 av 5. Rakt på sak liksom. Som inte sura. Det blir mycket, de är goda. Saftiga. Starka. Det är liksom starka. Angry kids. Det är angry kids. Reese's. Jag ska äta Reese's nu. Men jag syns på lite dem. Så jag ska smitta den och kommer där. Alltså. Fuck me man. Den får 4 och ett halvt. Så köp Reese's. Yes, till sista grejen. Gå fram och klicka nu. Alltså, gå fram och klicka nu. Ja, jag går. Den här. Alltså, du håller ju den för dåligt. Alltså, du har så jävla, du skapar som en katt. Sådär, så. Skitsnygg. Så, sitt ner nu. Okej, okay, så vi ska äta den. Tillsammans. Kommentera om ni vill bli min vän. Ingen kommer vilja bli min vän. Inte efter den här videon. Okej.
Första tuggan är helt eran. Ah, fan så. Nu ska jag äta den här. Jag vet faktiskt inte hur det smakar. Så vi kör. Det smakar jag alltid så fina. Va? Va? Satt du den i flygplansläge åt mig? Istället för att köpa den här. Gå och köpa chokladboll på Ikea. Det smakar exakt samma sak. Motherfucking 4. Nej men alltså, jag tycker att det mesta idag har varit bra, förutom de där starka. Okej. Jag vet inte.